Hi Kings, did you know that the hottest guy in YouTube Sweden just hit 200,000 subscribers? That's so cool. Congratulations, SumpBaby2. Here is the 200K special video. Enjoy! Nu har det blivit dags, det är hemma hos mig och ja, nu ska vi lasta in lite grejer här. Så här har jag då i, ja ni såg när jag packade lite grejer där. Allt möjligt finns här. Jävlar, vi ska vara borta en hel natt liksom, så det gäller ju liksom, ja du såg ju, minns du förra gången jobbet? Man tror vi ska flytta sig hemifrån typ. Jag var såhär, världens jävla bästa. Ja, det är liksom, kolla, det är ju ja, helt det är helt sjukt. Liksom. Men jag känner så här, det viktigaste av allting nu, den natten kommer vara hur, alltså, hur vi liksom ska kunna hålla oss pigga utan att somna. Alla vi egentligen har ju skola imorgon bitti. Ja, det här är ju lite kör liksom. Så jag tänker så här. Vi går in i det välkända förrådet. Ja, det välkända förrådet. Vad ska man kalla det för? Guldgruvan. Ja, guldgruvan, ja det skulle man väl kunna kalla det. Men det är inte så mycket guld längre. Okej, vi har ju lite grejer på planen. Nu är då, jag tänker så här. Planen är så här att vi mixar ett flak med massa random grejer. Men vad säger man det? Jag säger att alltså för att liksom bygga på gainsen så bra som möjligt så behöver vi behöver protein. Ja, vi har lite bars här. Gärna liksom alltså en shake efter varje set liksom. Ja, jag tänkte att vi skulle kunna köra ett straff typ så här dricka 5 shakes förlora. bra med shakes men sen behöver man energin också för att kunna köra de seten. Ja, men, liksom. Och sen kanske man är törstig men inte vill ha koffein och då finns det ju då koffeinfria. Den kommer nog inte vara så jättepopulär. Den kommer nog inte vara så populär nej, faktiskt. Men det kanske är någon som är törstig. Någon som är törstig. Okej, nu har vi då mixat upp ett litet flak tror jag. Är vi nöjda? Jag känner mig helt nöjd. Alltså, det är liksom nice. En 50% parre, lite karre. Så har vi några... Vad fan kallar man dem här för någonting då? De nya. De där is... Bärre? Burre? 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 Ja, burre. Blueberry. Blueberry blir burre. Här är en burre, några burre. Ja. Sen har vi här några här. Barre. Honungen då? Just det. Dunderhoningen. Dunderhoning, exakt. Ja, alltså, okej. Okay. Ja, vad jävla tvekande. Ja, vi skiter i det. Vi tar och kör. Vi kör bars istället. Mission fail, we get a next time. Ja, nu har vi fullproppat här och en till racker ska in här sen också. Verkar jävla just bra ut. Ja. Det här kommer, tror jag kommer bli jävligt bra faktiskt. Det är så? Ja. Tror du kommer dricka upp allt det här och käka allt? Alltså om jag ska köra bil imorgon bitti hem så kommer det förmodligen gå åt. Ja. Typ, ja. Nej, bara, det är skitkul. Nej, jag tror inte jag har så mycket mer att säga. Nu rullar vi mot Alpstig och sen är det till ICA också. Så vi ska ännu mer grejer och käka och dricka. Eller där är det inte allt. Då var vi utanför igen. ICA Maxi. Det här är lite kul för när vi spelade in den här videon för exakt 1,5 år sedan. När vi fick 100,000 subs, jag har gjort en del innan så här. Tröjan. Så, in och köpa lite pirre. Det var någonting sånt där jag sa i alla fall. Det var den här. Det var den här. Det var den där. Det var den. ICA Maxi Macka. Där har vi en stig som väntar där framme. Vi har ju massa barbells och Nocco och allting. Men jag känner så här, nu ska vi köpa lite, så här, lite roliga grejer typ, tänker jag. Ja, och precis. Kanske en tårta. Kanske en tårta. Tjena. Tja. Välkommen. Står här med en Weber Master Touch. Rostfritt stål. Ljudjärnsgaller. Temperatur här upp till 300 grader, 600 Fahrenheit. Hon står på en stabil grund här. Trebenstativ, dubbla gångjärn. Skulle säga att det går en balk genom stommen här. Skulle säga att det ger ganska bra resultat. Vi har ju en liten mindre här för dem på landstället. Den här Glenn som bor ute på Stavsnäs som gärna skulle vilja stå där med hunden och en kall cola så att säga. Så vi har lite alternativ för alla här. Och sen så har vi ett jättefint utbud här av olika Weber-tillbehör. Allt ifrån gasolslangar till kycklingar. Jag gillar ju verkligen den här just för att du verkligen kan få alltså smeka in kärleken i gallret för du vill inte ha det här gallret som utstrålar kallhet och kyla ut och du vill ha den här fina värmen, kärleken. Och på tal om burgare så har vi då den här som jag verkligen kan rekommendera. Jättefin, liksom det fastnar inte ut och du kan verkligen flippa den. Funkar skitbra faktiskt. Jag har också släppt en ny bok för de som vill Nej, men nu tar vi lite lugnt här.
Okej, okay, jag vet att det inte är en Weber, men jag vill ändå tipsa om att rusta upp inför ett eventuellt grillförbud. Det här är ju trots allt en grill. Det står ju här, Opti-grill. Visst, du kan inte vara ute och så, men det funkar jättebra liksom. Så att liksom jag vet, de som inte vill ha stekpannor, så är det här ett jättebra alternativ. Satsa på en sån här inför sommaren, eller vintern, det blir ja, nu i somras så hade vi verkligen behövt ha en sån här, exakt, eftersom när det var riktigt kalabalik. Jag levde ju på en sån här, va, för att det gick inte att grilla, va, och grannar ringer ju polisen och så vidare. Jättebra att ha en sån här hemma då, verkligen. Är inte din farsa polis? Jo, min farsa polis. Ja, vi börjar lite lätt då, med lite efter, eller kolhydrater, ja, så kan man säga det, låter lite bättre, tror jag. Det här är då äpple och kanel, vad säger du om det? Nej, äppelpaj liksom, någon kanske. Ja, det kanske fan, det kanske är ändå OK. Dammar ner några sådana? Nej, fy fan, det kommer ju kladda på det andra. Jag är faktiskt, jag gillar ju när det är kladd inuti liksom. Ja, men det gillar du, va? Då ska du det gillar du, va? Det gillar du, va? Nu är kladd inuti. Var det krillis? Krillis är borta. Barnet! Krillis! Där kommer man. Det där är bra. Nej, viktigaste. Hitta lite riktiga kakor. Där har vi det ju. Ja, kör på. Okej, men det här är lite så här, du vet. Det här är barnkalas, jag tar en. Det här tycker jag är lite synd om. Ja. Den här har ju varit med om en olycka. Den här är typ battlescarred, om man säger så. Och den här har varit liksom, den här är well-worn, som man kan säga. Sen har vi några typ factor new här. Som de borde vara egentligen. Men de här tror inte jag har fyllning i sig alltid. Det är så. Nej, det tror inte. Vi... Nej, de där har inte det. Det är vanliga chokladmunkar. Okej, ja, men jag tror de här... måste... John har pratat mycket om de här. Ja, ja, men den här är lite synd om, känner jag. Men han ska, oh ja, nej, kolla, ser du såsen där? Åh, oh, nej. Det kommer inte att åka ner på munnen. Dallra! Nej, skit i det. Nej, vi bangar, den är lite lökig. Ingen vanilj. Nej. Det där ser verkligen ut som, alltså. Det är rätt självklart vad det här är. Då glider in på själva tårtavdelningen. För när man når en milstolpe, då måste man ju fira det. Man ska inte bara plåga sig själv på gym i 12 timmar. Så jag känner så här, förra gången var det en frystårta, men vi höjer ribban lite och kör lite... En liten trevligare tårta. Jag själv gillar ju inte marsipan och sånt där. Jag tycker sånt här är lite trevligare. Jag tyckte gräddtårtan är då lite kanske trevligare än. Ja, gräddtårtan. Grädd inte jag helt så. Den där är ju enorm, alltså. Det här är ett jävla berg. Vi måste ju fråga oss om vi ska äta någonting som är gott eller någonting som ser bra ut. För den där ser ju bra ut, men den lär inte vara så jävla god. Ja, vi kör på. Och så, ja, vi kan ju toppa det med lite fingers och såna grejer. Ja, men det är så att vi gillar ju liksom ost, och det här är ju fyra ostar, så det är, vi gillar mycket. Ost är bra, men frågan är, går den här in i mikron verkligen? Den där lossnade lite när jag skulle lyfta upp Billy sen. Jag kör en sån här. Nu har vi en fyra cheese, vi har två Billys. Räcker det här som middag till oss? Nej, det gör nej. Nej, då tar vi en sån här bort. Alltså, det här är ju sån här riktig calorie challenge pizza liksom. Ja, fast de är goda. De där ska ju vara med. Ja, de glider ju alltid ner liksom. Ja, men det här blir bra. Det är en bra kundvagn. Han bara springer iväg och köper deff grejer. Vi har ju massa nockos, vi har bars, vi har barbell shake. Jag tror inte vi behöver så jättemycket mer. Tjockan! jag kickar höger. Brötare shotgun. Han korre bröt shotgun. Säger man shotgun när man ser bilen, då får man sitta där fram. Nej. Okej, då vet jag. Nu på väg till Södertälje. Jag nämnde det lite innan, men förra gången så gick vi på ett annat gym och vi kommer inte köpa samma nu. Nu kommer vi dra till ett gym som heter Stark Gym i Södertälje, och jag bara säga big up, tack som fan till till det gym som ställer upp att vi får göra det här. Det är många gym som inte liksom låter oss göra det här. Alltså, egentligen det vi vill göra är liksom gymma hela natten. Övernatta på gymmet, man kan ju tolka det som att man sover på gymmet, men över natten liksom, ja, sova, ordet sova är inte med där liksom. Så vi ska liksom träna hela natten egentligen, sen kanske någon slag eller somnar, men det hoppas vi inte. Så nu på väg till Södertälje, så det är en liten bit. Så big up till Joppe för, som chauffören här liksom. Körkort för inte jättelänge sen, så man får gratulera lite där också. Ja, varsågod. Nej, men det här ska ju gå bra. Vi har ju massa nockos och massa roliga trevligheter med. Så mot Södertälje så ska vi in och pumpa lite hela natten. Let's go. Jag, Cornelis och Joppe har träningsverk i tuttarna. Har du också det? Jag har extremt mycket träningsverk i axlarna, för kört boxning. Ja, okej, okay, fan. Så mina tuttar, de funkar liksom. Ja, de gör det. Ja, dina är de enda som fungerar, tror jag. Alltså. Så tänkte sen att vi ska köra en bänkpresstävling, men det kanske blir något annat den här gången. All right. Damer och herrar, vi är äntligen framme i Södertälje. Här har vi gymmet. Stark gym och fitness. Ja, du. Vi lägger in en liten kika här. Ja, men det är ju... Det här ser fan bra ut. Här ska vi då tillbringa hela natten, tänker vi. Det är ett mysigt industriområde i Södertälje. Ja, exakt. Ja. Så
här, ja, vi kan dra lite en tår. Så här känner vi oss. Och vi kommer bli så här glada när vi kommer in där. Vi får se hur det går. Det känns lite halvt läbbigt liksom. Det är en bit hemifrån. Absolut. Vi inväntar gymägaren just nu. Han skulle knalla ner hit och öppna för oss liksom. Jag ser en boxningshäck som dallrar. Det kanske är lite spöken här. Det märkte vi innan. Kringel. Offset. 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 Kommer en bil där borta. Tror och hoppas att det är en. Ja, det är han. Det måste vara han. Är vi taggade? Nej. Ja, jo, jag är fan taggad. Är fan du, Joppe är taggad alltså. Ja, jag är fett taggad. Kingen som ska släppa in oss. Inte här. Vi hoppar in i bilen och sätter oss. Han svarar inte sms, han svarar inte när vi ringer. Han är inte här. Nu har vi stått här en kvart. Fortsättning följer. Fortsättning följer. Nu är det så att vi ska käka munkar innan vi gymmar, tänker vi. Vad sa du? Utladdig jävel? Ja, men absolut. Grejen är så här att vi har väntat nu i, vad kan det vara? Kanske... Nej, men är det ungefär en halvtimme? En halvtimme tror jag. Och gymägaren, jag ringde han två gånger, smsat han svarar inte någonting. Och vi står här liksom i Södertälje och åkte en jävla bra bit hit. Det är sen kväll nu, söndag, och ingen är... Även hur jag ska komma in. Så vi tänker vi tröstar med lite munkar, va? Ja, munkar och Nocco blir det i alla fall. Det är bra kombo känner jag ändå. Ja, men det är nice alltså. Det är nice. Det är chill som fan. I värsta fall så tänker vi att vi degar i bilen här hela natten. Så vi gör om videon till övernattare i Joppes bil. Övernattare i en bil? Ja. Det ska man inte klaga så mycket på. Jag tänker allt så här. Det finns alltid någon som har det värre. Håll käften. Okej, jag håller käften. Oj, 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 oj. Det är munkbuffé här. Och det är klart. Ja, men det är ju mycket socker. Mycket färger. Väldigt platt. Fyra grabbar sitter i en bil i Södertälje i industriområdet. En söndag klockan 11 och kan käka munkar. Du tog en till din jävel. Vill du dela det? Det var äpple i. Var det den var god. Det var, alltså, jag tycker den är bra. Liksom. Kanelmunken. Ja. Love at first sight. Lite snuskigt. Sitter och matar. Ja. Ja. Det var lite annorlunda. Ja. Det är kul att experimentera. All right, nu har det typ gått en timme ungefär. Vi har varit här en timme och liksom degat nu bara. Han svarar inte, jag ringt kanske fem gånger. Smsat, jag mejlat, han svarar inte. Det kommer in några och går lite så här, men det kanske är typ 4-5 pers inne på gymmet just nu. Han skulle ju då, ägaren skulle komma hit och öppna upp åt oss och grejer, men han verkar ha slaggat. Han svarar inte. Vi försöker tänka ut en plan på hur vi ska göra nu. Det är lite olika alternativ vi har. Till vägagångssätt skulle vi ja, säga. Okej. Okay. Jag röstar på att vänta tills någon av de här grabbarna kommer ut. Fråga om de kan släppa in oss, för det är låst liksom. Man måste ha kort för att komma in. Så säger vi bara att vi skulle få gå in här och gymma liksom. För det är typ så, det är så egentligen, men han har typ slaggat. Joppe vill köra runt lite med bilen. Där är fett onajs. Jag vet inte vad som händer, klockan är typ 11:30 nu. Jag uppdaterar när det händer någonting nice nästa gång. För just nu har vi suttit i bilen i en timme. Inte nice. Patrik, vart är du någonstans? Jag kom på en idé nu. Jag vet att det är en grabb som jobbar på det gymmet som så här följer med grejer. Men jag kommer inte ihåg vad han heter någonting. Så jag lägger upp en story på Instagram nu och jag kommer skriva så här: är det någon som jobbar på det gymmet som är vaken nu? Eller typ någon som har kort på det gymmet som kan komma hit och öppna något typ något sånt där. Det är fan en bra idé tänker jag. Så får vi se hur det går. Jag lägger upp den här storyn nu så ja, vi ses när det kommer någon koning förmodligen. Vad sjukt, storyn har varit uppe i, vänta, 48 sekunder. Han skrev för kanske 20 sekunder. Tja. Kan jag ringa? Ja, jag ringer nu. Jag ska ringa nu. Eller vänta. Jag vet inte, tänk om man inte ens kan. Fan vad jag löser alltså, nej. Okej, nu kör vi. Nu ringer vi. Ja, vad du ville. Tjena, det är Samuel. Tja. Tjena, tjena. Jo, grejen är så här. Vi tänkte räcka så här, filma en video så här, övernatta på ett gym. Alltså igen, du vet. Om du har sett ettan, jag vet inte. Ja. I alla fall. Och då tänkte vi köra på, ja men Starkgym då. Och vi hade snackat med, vad heter han, Patrik va? Putte. Ja men exakt, han äger en av gymmet tror jag det är. Exakt, och nej men allt var klart och vi fick köra, det var inga problem och bla bla. Han skulle möta upp oss för en timme sen men han verkar ha somnat alltså. Han svarar inte på sms eller, eller när man ringer någonting, jag vet inte fan alltså, vi kommer inte in på gymmet. Seriöst, jag kommer inte, men vad heter den, men får ni göra så, har ni skrivit med någonting? Ja, jag har mejlat med han, jag har smsat med han allting. Alltså han svarade liksom igår, i förrgår och sen idag på dagen. Men sen nu verkar han ha slaggat. Han jobbade igår, tror jag. Okej. Okay. Men jag tänker liksom... Ja, jag bor ju egentligen inte så att säga, jag bor ju bara en kvart här därifrån. Men det, jag måste ju låsa upp. Men sen när ni går hem måste ni också, alltså låsa upp vägen hem. Ja, det är så. Det är här, ja, det är en bricka som... Ja, för att komma ut också. Ja, för att komma ut. Ja, precis. Du måste ha antingen kort eller bricka för att gå in och sen gå ut. Ja, men vi kommer ju vara här jävligt länge. Du tror inte, han kanske ja, inte... Jag tror att det kommer komma folk som kan nog släppa ut det, så det är inget problem. Ja, byter då, men sen åker jag. Ja, men skitschysst. Tack som fan. Det är lugnt, såklart. Ska vi gå upp, eller? Ja, men det här är 200k-subspecialen.
Vi är live just nu. Ja, ah, kungen alltså. Ja, tja, tja. Okej, big up till William. Kungen alltså, kungen. Här har vi då William, kungen som räddar oss alltså. Ja, är det, men du jobbar här alltså? Nej, jag jobbar inte, jag tränar bara. Jaha, men varför? Men vi vill bara köra inne. Ja, han tränar bara alltså, okej. Okay. Men du känner... Ja, jag vet inte det. Och sen har vi Savan och... Jag sa inte. Okej, men... Vi ska plocka på oss lite grejer, så vi ses där inne. Grejerna, så vi ser, ja, exakt, vi ses där inne. Har vi en skograns? Men vi har med stort lite... Jävla mäktigt. Den som förlorar vad vi nu ska tävla i kommer vi få stryk här. Oh, jävlar. Läskig sån här. Hej, här hänger jag upp min döda kropp. Tjena! Det här tar alla gym. Skulle de sätta en sån här grej så här, du vet, så här... Som man sätter dropp på liksom. Ja. Så använde de mig som försökskanin igår. Var det det? Och så bara körde in en grej och så drar man liksom ut en kork typ. Och sen ska man täcka över med en annan grej. Men hon gjorde det för långsamt så det bara bra. Alltså och vi hade en sån här band runt här liksom. Så det bara pumpade ut. Det var säkert en deciliter blod som bara flög ner. Och jag kände, det första jag kände är att det droppade på min fot. Och sen märker Vincent börjar panika. Och min sida bara... Och jag bara ser det bara rinner ut. För den nålen sitter i min artär. Så allt bara... Oh. Så jag satt där och bara galvade sönder. Nej, men vi är inne nu på gymmet nu. Klockan är typ 12 på natten. Och nu ska vi vara här natten helt enkelt. Tills det börjar rulla in lite folk. Dock det är typ... Kanske 6-7 pers här nu. Men det är väl lugnt. Det funkar väl. Ja, vi drar ner. Vi ska käka lite middag nu faktiskt tänkte vi. Så lite pirre och lite andra gadgrejer helt enkelt. Ja, du experimenterar lite där va? Ja, men den var lite för stor här så att vi måste göra lite mindre. För man vill inte lägga in själva pizzan bara sådär i mikron utan att ha på en tallrik eller någonting. Det känns lite halvsnuskigt. Vi har ju lite kakor och grannar. Tyvärr inte jättemånga munkar kvar för en viss person åt några. Alltså jag deffar ju så det var inte jag. Kolla hur bra den här kommer glida in. Kolla. Ja, det där gör vi. Där, ser ni hur måttbeställd den här kartongen är? Ser ni hur jävla mycket ost det är på den här pizzan? Och ser ni hur sugen John är? Ja, ovanifrån. Åh, oh, vad snar den. Alltså, den är lite så här... Kolla, den är lite så här... Vänta. Där är den kall typ, där är den jättevarm. Varmvänd ut på den. Kolla, ja. Kolla, vi tar ut den. Ser du konstigt det ser? Åh, nej, fan vege alltså. Så nu. Nu kommer det där liksom. Hej, nu börjar fan likna. Ja, men det här nu är klart tror jag. Är det klart eller? Det är klart. Fast den är varm alltså jag vill, måste jag ha. Maten är klar allihopa. Maten är klar. Jo. Nej, okej, okay, men det är bra. Jävlar, jag bara får det där för bas. Dags att käka. Okej, okay, men jag tar den här lilla. Ska vi skåla det? Oh my god. Men, oj. Är det lätt? Den var varm. Ja, på luren också. Ja, men helt grej. Ja. Jag har ändå lyckats göra det mycket kul. Den var fan bra. Ja, bra John. Bra mikrat! Inte bara kung på grillen, utan i mikron också. En billig till mig. Vad trevligt. Vart är billig till mig då? Du sa att du inte ville ha mer. Tre munkar, ost, pizza, va? Fick ett sms nu. Visar ingen nummer. Okej, okay, jag tror inte man ser. Han skrev, tja grabbar, löste det sig. Jag däckade på soffan. Exakt. Okej, okay, ändå shoutout. Vi kom in på det gymmet ändå. Ni har käkat. Alltså väntar på sin mat. Kolla inte käka klart. Jobbar med. Nu blir det ett efterrätt här. Nej, min är kvar, men... Jaha, tja. Jag väntar tills Albens är klar. Så... Jag skålar min cookie här. Just det, sen ska vi ha mokodrickat här. Jag har ju hittat ett litet verktyg här för att shotta det här. Jag tänkte att det måste vara temaenligt. Alltså okej, okay, den här kommer skötta. Det är god. Ja, tillbaka på banan med Minecraft. Ja. Ja. Det gick ju lite sådär va? Kommentar på det där. All right. Nu blir det dags. Nu är vi live på riktigt eller? Nu är vi live på riktigt här va? Jag och Corey ska köra lite backtack. Sen så tänker vi att vi kör lite armar. Och sen när vi är riktigt döda, så liksom, nu snackar vi klockan 3 typ, då kör vi... Jag tänker att jag sitter på en vadmaskin i typ 45 minuter, underarmar, du vet, bara myser lite tills man typ somnar. Men jag tänker så här, vi ska köra en tävling också, en challenge. När känner du att du klarar av den? Det beror på hur fit for fight man måste vara liksom. Jag kommer förmodligen somna på en vadmaskin snart. Mm. Vi får se. Nej men det är bara att köra på helt enkelt. Bra kommentar, det är bara att köra på helt enkelt. Ja, första sättet då. Ja. I was very underweight, then I train hard. Train every day, a very strict diet, and I started to see results day by day, slowly. Everyone in school laughed at me. 5%. 5% what? No pain, no gain. Oh man. John exposed. John exposed. Jag måste förklia mig, eller?
Nej, men jag tänker så här, jag kör på riktigt liksom. Även fast det är lite latch och det är så här mitt i natten och grejer. Jag kör min cardio liksom. Det är inga konstigheter. Så vi höjer nivån här lite. Så värmer vi upp. Får ett blodflöde i kroppen så att säga. Så man blir lite varm. Svettet kanske rinner ut. Rygg var det va? Kör glutes. Ja, ah, okej. Okay. Okej, men vi är igång med träningen. Klockan, vad är klockan ens nu? 01.40 kanske? 01.48. 48, all right. Det här är då min 200 000 subspecial. Jag kommer snacka lite mer om allt sen med allt möjligt. Jag vet inte fan, så häng kvar i videon. Genet, när jag nådde 100 000 per month så gjorde jag en övernattning på gymmet. Men så jag tänkte liksom, varför inte köra en del 2? För skit många uppskattar den videon och många vill ha en del 2. Så vi kör en del 2, det blir väl en... Så vi varje liksom, när vi 300k, då kör vi igen kanske? Ja. Exakt, vi är ensamma på ett gym här då. Och vi ska gymma hela natten. Jag tänkte typ, nu är klockan 10:02. Jag vet inte hur länge till vi kör. Kanske tills det börjar in lite folk som har slagat liksom och kommer hit och kör sitt morgonpass. Nu ekar förmodligen för att Micke också. Sorry för det. Nej, men vi kommer gymma, jag kör lite bröst. Kanske lite biceps också. Och sen ska vi köra en tävling sen, lite senare. En challenge, en hinderbana eller någonting. Och förloraren ska göra något hemskt. I förra videon så var det crossfit i en hästmask i typ 10 minuter. Nej, men vi köttar vidare. All right. Den årliga, eller det blir inte den årliga. Skitsamma. Nu är det dags för en challenge. Eller inte än. Vi kommer köra vid 03:00. Nej, men jag har byggt upp en liten challenge här. En liten utmaning tillsammans med allting. Det är en liten hinderbana som man kan säga till er. Joppe där. Ja. Kameran, de har suttit och degat i ett massagestolen där. Så ni har inte riktigt koll på vad som gäller. Så, därför tänkte jag gå igenom banan nu för alla. Och alla ska vara med här och Alpsig och pilla på någon kamera. Men han vet redan hur banan är. Vi börjar lite lätt. Rod här, bam bam bam. 100 meter ska man ro. Bam bam bam, hur snabbt man kan liksom. Och jag vill bara säga att den här banan går på tid. Så det, ja, det är tid, bäst tid som gäller liksom. Efter man har kört 100 meter ro, så är det bara att rulla över hit. Den här bollen, inga andra, inte de här nere. Och så rullar man över hit. Ser vi en liten grej där uppe? Ta bollen. Bam! Den måste ner på golvet egentligen. Så nu är jag fel där. Löp över hit. Smack, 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 smack. Bam! Vad händer om du missar? Om du missar får du bara kasta om. Okej. Ja. Tar du bollen här. Och nu kommer en liten twist här. Skruva upp på den här jäveln. Den är jävligt ostabil. Om vi ser så här, Joffe, kom hit. Försök komma upp på den här grejen då. Ja. Nej, det är inte så lätt alltså. Ja, vi ser ju hur det kan gå. Men vi får se på tävlingen okay. Som händer. Du ska stå där och du ska träffa den där uppe. Sen ska du löpa hit. Här. Det är den här stången som gäller. Inga andra. Klättra, klättra, klättra. Klättra, klättra. Klättra, klättra. Och här är du nere. Smack. Nu kommer den jobbiga delen. Häng med. Här har vi en kälke, skulle man kunna kalla det. Det heter väl det, tror jag. Ja, precis. Så det är 130 kilo på den här rackan. Och då ska man helt enkelt bara skjuta den så här. Bam! Hela vägen. Över hit. Så snabbt man kan. För allt går på tid. Glöm inte bort det. Man kommer fram hit. Vad ser vi här? 4 stycken barbell milkshake. Nej, man ska inte dricka alla. Man ska dricka en. Så det är bara skruva upp den här. Klunka hela. Ställa den här, eller slänga den där, jag vet inte. Tillbaka med kälken, hela vägen i mål. Och de två svarta vikterna på sidorna. Okej. Där är målgränsen. Och där avslutar vi tiden helt enkelt. Men herregud. Så den som gör det här på bäst tid, ja, den är en jävla stjärna, dubbel bickor till den. Och den som kommer sist, den är sämst. Den är sämst. Jag är fan inte sämst. Du är inte det? Jag är fan inte sämst. Då får du se till att inte komma sist då. Ja, ja, visst. Ja, nej, men det här blir intressant. För Cornelis, Joppa och Alpsig, de ligger ungefär i samma viktklass. Och jag ligger väl några kg över er, skulle jag väl kunna säga. Fast dock, jag ska släpa på de här. Ja, och ja, det är sant. Och den här. Ja, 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 men jag tror den kommer hjälpa dig när du ska dricka lite milkshake. Ja, ja, absolut. Så där har du en fördel. Ja, den här fördelen. Ja. Nej, men vi får se hur det går. Om ungefär 35 minuter, då drar tävlingen igång. Är alla med på det här? Ja, jag är på. Alltså, det enda jag tycker jag vill ju köra, för det här är ju... Alla vi tre ligger ju i samma viktklass, förutom Samuel, ja, som väger markant. Jag får det lite jobbigt. Nej. Du får lättare med den här. Du har ju lättare, alltså. Jag kommer sänka den där på 2 sekunder. Ja, det kommer du göra. Det kommer gå åt helvete. Okej, men alla är med på det här. Nu, jag vill bara säga så här. Vi har 35 minuter på oss att förbereda oss. Man får göra exakt vad man vill för att förbereda sig. Du kan Klockan. Gå fix massagestolen. Ja, men alltså jag tänker så här. Ni kan dra slagga, ni kan värma upp. Ni kan dra björna, ni kan göra vad fan ni vill. Ja. Förutom att trycka steroider. Ingen spruta i stjärten, då är du inte, då är du diskad, okej? Okay? Jag kommer köra testsprutorna. Och vi kommer på ett straff också tills tävlingen är igång. Nu värmer vi upp, ses 03.
nu är det dags. Vi är lite... Ja, tiden har gått över lite än vad vi tänkte. Så nu är klockan faktiskt 03:35 typ, eller? Mm. Så tyvärr. Men vi var tvungna att fixa lite coola intron, va? Eller? Visst, lite B-roll. Det är Joppe som börjar. Så jag... nu ska vi köra spin the wheel om vem som ska börja helt enkelt. Så... Ja, får vi se hjulet. Let's go. Jag är ledsen om det är. Fuck mitt liv. Alltså... Alltid! Ah. Vem är efter? Ja, ah, okej. Okay. Det är jag efter. Okej, okay, okej. Okay, nice. Joppe. Jag är sist. All right. Men det här kommer bli jävligt kul. Ni kan banan. Och alla har värmt upp på sina egna sätt. Joppe hade en jävla bra variant där, tyckte jag. Ja, men jag tycker min var bäst. Det är viktigt att kvarblåda liksom. Och slappna musklerna så verkligen är redo. När du börjar dra i den, då startar tiden. Okej? Okay? Och du vet allting. 3, 2, 1. Den är live, den är live, den är live. Den är live. Kör avstäng. Ja, det där är bra. Spring. Tja, allt bra nu. Oj. Och han är nästan i mål, han är nästan i mål. Och där i mål. Vad för tid? 2 minuter. 2 minuter, ja. 1:58. Hur känns det? Hur känns det? Var det jobbigare än vad du trodde? Ja, men... kiken. Var det jobbigt? Var det jobbigt för kiken? Ja. Du... Vad är tvungen då? Man kunde inte andas. Vänta! Sänkte han hela i frågan? Ja, han sänkte fan hela. Alright, alright, alright. Min tur. Jag är mer taggad än någonsin. Alltsing fick 1:58. Jag kommer sätta den på under minuten. Kan vi ta det kanske? Nej, kanske. Nej, vi får se. Jag är mer taggad än någonsin. Nu kör vi igång. Det finns inga... jag vet inte fan vad jag tänkte säga. Ursäkta. No turning back. Exakt. Okej. Okay. Ja. 3, 2, 1. Klockan kommer vara på skärmen då. Jag har inte gjort det kvar nu egentligen, men... Let's go.
Fuck. Jag kan inte andas. Oh, det är så där. Får se? Oh, jag klarar det. Oh! Hell yeah! Det var långt ifrån vad jag tänkte. Men finns det något speciellt du vill tacka? Jag vill tacka min högra bicep. Jag kände hur den hjälpte till mig där. När jag drack den här bollen. Det låter som att du har den här shaken uppe i halsen. Ja, den härjar runt här. Ska man kunna säga. Jag är klar, 1.52. Alpsik 1.58. Nu är det din tur, Joppe. Det ska bli så jävla kul att se dig. Taggad? Nej, jag är verkligen inte taggad. Verkligen inte. Du, inte jag heller. 3, 2, 1. Det är bra tryck till det här också. 77, 80, 90, 100. Kom igen nu! Nej! Det är inte sant! Jävlar! Vilken fan! Vilken har gjort lite grejer där, ser jag! Vad är det jag har gjort? Kom igen nu. Kom igen. Bra, John. Ja, John, hur kommer det här gå? Hur kommer det här gå? Oh, jävlar! Nej, han har inga problem med det. Nej. Han har... Oh, vänta! Va? Nej, aldrig i livet. Vad är det? Nej. Den är tom. Den är tom. Han är över, han är över. Okej. Det är en applåd, det är en applåd. Det är en applåd. Ja, det här är sjukt. En nytt rekord, det är ett nytt rekord. Han är 10 sekunder innan mig. Joppe leder. Nu är det bara Cornelis kvar. Jag kunde inte dra släderna, alltså mina ben. Det är så? Fick en mjölksyra. Men barbell, sänka, det fick jag fan göra. Ja, men ja. Sen här cardio, nej. Den här var jobbig alltså. Oh. Det är Cornelis tur nu. Jag ska ändra ut. Jag ska lägga till en till vikt där. Så det blir jobbigare för dags för den sista! Alltså, nu kör vi alltså. Jag kan fan inte förlora här. Nej. Redo! Ska vi se. Jag är med när du är med. Eller Alpsvig, är du med? 3, 2, 1. Kör! Va? Nej, är det sant? Jag har fan stolen. Stolen, ser ni? Han åkte av stolen! Han är off the chair! Oh my fucking god! Vad är klockan på? Oj, oj, oj. Den här tiden var det Joppe redan vid bollen. Han sitter fast. Bossingen sitter fast. Snyggt! Snyggt! Cornelis rullar vidare och han har bollen i backen. Ja. Ja, det är snyggt. Det är bra. Han gör det bra, han gör det bra. Och han sätter bollen och den är igång. Han gör det bra.
Verkar lite tungt där, men vi kör på. Kör på. Bra rör måste jag säga. Du får dricka en dricka då. Let's go, let's go, let's go. Kör, kör, kör. Man har missat båda grejerna. Ja. Hur är det att dricka här då? Är det svårt eller? Det är jobbigt. 1-10. Det är öppet här, det är bara att köra. En tomma hoppas på det. Check sant nu, Abba. Check sant nu. Bra, köpa, köpa hela vägen i mål. No pain, no gain. Och vi är i mål! Två blankt. Två blankt! Två sekunder! Du torskar med 2 sekunder. Hur känns det? Nej, förlorar jag. Men man... Prick på! Nej! Men vad fan? Okej. Bra jobb ändå, bra jobb. Sorry Cornelis, jag är fett ledsen. Men det var riktigt kul prankade. Ska vi säga att Cornelis ändå är vinnaren av oss alla? För han gjorde det riktigt bra. Med lite extra vikt på släden också. Jag tycker, en applåd Cornelis. Vi har en vinnare. Och det är faktiskt den jag trodde skulle komma sist. John Bulkerman. Det är John Bulkman. Ibland skrällar jag. Ibland skrällar det. Plötsligt händer det. Jag körde så här. Och jag tog i som fan. Och så bara känner jag, kom över stolen. Så bara sätter mig där, jag bara, jag kan inte lägga av. Så jag bara, fuck it. Ja, det var ändå cred to Corey att han fortsätter kriga vad som har ramt av stolen. Men jag tycker ändå så här, jävla vad jämnt det var ändå. Förutom Joppe så att liksom, du var liksom, vad var du? 20 sekunder före Cornelis blir nästan. Ja. Ja, den är sjuk. 18 sekunder före Cornelis. Samuel var 5 sekunder före mig. Ja. Och Corey var 2 sekunder efter mig. Ja, så det på kakåret. Alltså när du sprang där, jag bara 51, 52 och så bara sakta liksom. Ner, jag bara det kanske är hända så att du inte hinner. Nej, jag vågar inte säga. Två jävla skador är ju pushat på. Men då kan jag säga så här, straffet är att alla vi tre här, jag, Alpsig och Joppe, ska sitta på kälken utan de andra vikterna då, och du ska skjutsa oss fram och tillbaka. Men vi kan ta det lite lugnt först, för jag tror vi vilar en liten stund, och så får Cornelis göra det, eller alla vi när vi har pignat till lite. Nu måste vi chilla lite, även fast det var 2 minuter av intensiv jobbig skit, så jävla vad det tog på kroppen alltså, helt sjukt. Jobbig är ganska klart, han springer milen. Maraton, Vasaloppet. Mjölksyran i benen, där ute vi... Nej fy fan. Om vi ska dra en update och kolla vad klockan är då. Den är ju då... Jag tror mycket du har med att klockan är 4 på natten också. Klockan är 03.58, ni ser ju inte för skärmen är ju så jävla ljus där. 03.58 är klockan. Ja, trevligt. Nu har det gått en liten stund och jag ska inte säga att alla är i mode. Jag och John mår så jävla mycket skit. Ja. Ja, jag med. Riktigt liten. Nej, men det blir dags för Cornelis straff helt enkelt. Taggad. Jag tror du att det kommer gå? Nej. Grejen är, nu är det mer vikt. Och förra var riktigt tungt. Men vi får se hur det går. Jag tror om jag bara trycker på som fan, då går det nog. Okej, jag känner så här. Ja, om jag och John sitter här, ska jag som stå på... Ja, ja, men den är bra. Kommer det att gå? Testa. Ja, ja. Ja. Ja, men skönt åk, eller? Ja, ganska trevligt. Ja. Jag är ju fan förvånad. Ja, jävlar vad han... Det här är, jag vill bara säga att det här är mycket vikt. Ja, det är jävligt. Mycket var det? Det är någon 200 kilo någonting va? Typ, ja. Ja. Bra, det här är ju... Ja, det räcker. Ja, men snyggt, det är snyggt. En liten applåd för det va? Det är en liten applåd. Jävlar. Bra, jävlar. Åh, mjölksyran. Vi tyckte lite synd om Cornelis, så vi minskade straffet till att han bara borde köra hela vägen dit och inte tillbaka. Dock så visste han fortfarande inte om att jag hade lagt på mer vikt på släden där. Och det vet han fortfarande inte förrän han sett den här videon. Nu degar vi lite extra till då. Vänta tills klockan blir någonting, sen kingar vi. Ja, trevligt. Vi har haft det trevligt här faktiskt. Vi nu har varit här kanske sen vi kom hit. 6 timmar någonting. Så ja, det är sjukt. Jävligt sjukt, men det är kul. Alla mår skit.
Vi har inte glömt någonting, va? Jag stänger dörrarna. Ja, nu har det faktiskt rullat in en jäkla massa folk. Okej, inte otroligt mycket, men det är många nu faktiskt. Innan jobb och så. Ja, fortfarande väldigt mörkt ute, även fast klockan är. Ja, det har gått en jäkla massa tid nu, känner jag. Pyjamasbyxorna är på. Inte nattmössan dock, men den är väl i ryggen någonstans. Trevligt ändå, trevligt. Du mår skit. Man har ju mått bättre liksom. Men grejen är, jag tycker det är värt. Grejen är bara, jag har skola jättesnart och jag orkar inte. Okej, jag vet inte vad jag nynnar på eller någonting. Nu kommer fan brandalarmet kvar. Damrörar, 200 000 kameler, svampar, bickor, trickor, kings, jag vet inte vad. Då tog det slut. All right, då sitter vi här och har 200 000 prenumeranter. Det är lite galet, eller det är väldigt galet om jag säger så. Det är väldigt, väldigt sällan jag faktiskt tackar alla som kollar på min kanal. Likar, prenumererar, du vet, kommenterar, allt möjligt och följer med vad det nu kan vara. Jag vill faktiskt verkligen bara tacka er alla extremt, extremt mycket. 200 000 prenumeranter, det är väldigt, väldigt mycket. Det är faktiskt en milstolpe jag aldrig trodde någonsin att jag skulle nå. Och det är sådär, jag vet, sådär säger liksom alla bara, jag trodde jag skulle nå inte bra, bra. Men alltså, lite nu. Jag minns när jag startade min YouTube-kanal och höll på i typ 6 månader och nådde 1000 prenumeranter efter liksom typ såhär 100 videos eller något sånt där, jag vet inte. Och nu sitter man här med 200 000 prenumeranter. Alltså 200 000 pers, det är väldigt, väldigt mycket personer. Det är riktigt sjukt. Så verkligen, från mitt hjärta, från mitt Subaya hjärta, från botten av Subaya hjärta till er. Varenda en som kollar, du som kollar, exakt du, ja precis du. Verkligen, stort, stort tack för att du kollade på den här videon. Prenumerera, alla som har kollat flera, flera videos, verkligen big up. Tusen, tusen tack, jag uppskattar det mer, mycket, mycket mer än vad ni tror. Ja, vad finns att säga? Stort, stort tack. Nu har vi 200 000 prenumeranter, vilket är riktigt galet. Vad fan händer nu då? Jag vet inte. Jag vet inte heller. Eller jag vet. En tårta där. Ja, jo, fan. Det är ändå nice. Frukter, vi har lite, ja men jag tror fan vi har typ hela kostcirkeln här, eller? Ja, det politiska klimatet har ju ändrats sedan 1,5 år sedan. När vi faktiskt skulle slänga såna här i vattnet. Nu låter vi den flyga, så drar vi en Subaya! Fan vad det ekar, nej! Så nu måste vi slänga en papperskorg, var snäll. Ja, grejen, hade vi slängt den här ute i vattnet idag, hade det blivit jävla liv, kan jag tala om för er. Ja, det är ju tvärs så.